Adam har berättat om sin ensamhet för att uppmärksamma ett samhällsproblem. Nu träffar jag honom igen för att fråga om några av de inlägg han har skrivit den senaste tiden. Jag är inte bland de grövsta användarna. Det finns ju vissa som skrivit riktigt grova saker. Jag tror aldrig jag skrivit till exempel någonting om massmord, folkmord, ingenting sånt. Aldrig uttaget att använda fysiskt våld så liksom. Är du med? En sak som jag reagerade på som du har skrivit för en månad sedan, att kvinnor blir upphetsade av våldtäkt oavsett hur killen ser ut, men borde ändå inte våldta kvinnor för att de förtjänar inte den njutningen.